Hur är känslan att få sitta här nu och äta guldbankett med juniorerna? Ja, det är fantastiskt roligt. Jag höll på att säga att det håller på att bli en vana. Vi satt ju här i fjol också, så att det här är andra året på två år. Då, så att säga. Så att, nej, det är fantastiskt kul att se killarna här. Och när man har sett dem och följt dem under året och varje dag och se vad de har slitit och hur hårt de har jobbat för det här. Och sen ser de sitta nöjda nu här och få äta en bankett och sitta och småprata med varandra. Och man ser vilka glada miner det är runt omkring här nu på borden. Då, så att det är fantastiskt att få vara med om det. Ja, efter Brynäs J18-guld har det nog varit många som gått med glada miner. Och på måndag kvällen var det dags för klubben att uppmärksamma sina guldhjältar. Och det med en bankett. Spelarna fick bland annat en specialgjord tavla och en DVD utdelade av sportchef och klubbdirektör. Och vad beträffar matchen så hade Lars Lillis Lövblom, tränare J18, redan hunnit se den. Kommer känslan tillbaka? Ja, det gör han. Och det var som jag sa åt grabbarna före matchen och finalmatchen, att det är bär med hela livet och det kommer de göra också. Det är de här känslorna också. Man blir varm inombords när man ser såna här grejer, och det tycker jag, det ska man vara också. Ja, när man fått lite eftersmak på det så känns det naturligtvis otroligt bra. Sitter känslan kvar fortfarande? Ja, självklart så gör den det. Det är en otroligt stark känsla och skönt att vinna där nere i Globen, så att ja, känns bra. Med ett guld för J20 i fjol och J18 i år är det lätt att se ljust på framtiden. Men Thomas Thelin, utvecklingsansvarig i Brynäs IF, är noga med att stryka under vikten av ödmjukhet. Han lägger också vikt vid det faktum att han ser sin roll som bara en del av en helhet. Det är ett samarbete som skapat framgång. Ja, jag vill säga vi. Vi är otroligt många runt omkring det här. Va? Vi är ju väldigt många ledare. Vi har ju också 3 stycken heltidsanställda tränare då på våra elitlag. Bara det är ju en stor del i det hela. Och sen har vi också heltidsanställda organisatörer runt omkring då, i Micke Sundlöf som sportchef och jag själv som utvecklingsansvarig och Stefan Utby som ungdomsansvarig då. Så att vi har ju väldigt bra medel, så att säga, för att kanske nå lite framgångar sportsligt då. Det ser ut att fylla på bra underifrån också. Satsningen fortsätter. Det är morgondagens brynäsare som kommer in. Är det här bara början av en era som vi ser? Jag vet inte. Jag säger så här. Jag är tacksam om vi kan behålla den här statusen som vi har idag. Och att vara bra i elitidrott, det är ju färskvara. Va? Man måste alltså vara bra varje dag för att man ska nå sportsliga framgångar. Så att jag är ju liksom glad om vi kan behålla det vi är idag. Och kanske inte nå så högre upp, mycket mer högre upp än vad vi är idag. Så.